att utveckla och tillhandahålla cellterapier för sjukdomar som står utan bot. En neonatal celltyp som vi har förstått och lärt oss hantera och utvecklat en heltäckande affärsmodell kring. Så kallad phase 2 readiness, alltså att ta erfarenheterna från den kliniska fas 1-studien av Pulmostem för att kunna öka patientnyttan och tillämpbarheten av resultaten. För att vi verkar i en tillväxtsektor och vi har ett unikt erbjudande inom detta område och vi är nu i klinisk fas.